Jag heter Don Mikael. Jag är kursledare och grenledare i naturparkour i Friluftsfrämjandet. Friluftsliv för alla och inkludering för mig tänker jag med en aktivitet som är normbrytande där alla kan vara med. Och det är okej att vara olik de andra. Jag vill gärna hjälpa andra att upptäcka rörelseglädje och utveckla sina förmågor till att kunna ta sig fram i naturen och hantera hinder både fysiskt och mentalt, oavsett ålder, nivå eller förutsättningar.